Hej alla! Med denna videon så tänkte jag gå igenom en av programmeringens absolut viktigaste koncept. Och det är det första som man måste förstå och lära sig i programmering 1. Om inte den här biten faller på plats blir allting annat i programmering 1 så himla mycket svårare att förstå. Så snälla, lägg tid på det här och försök att förstå det här så kommer allt annat bli så mycket lättare. Det som jag pratar om idag är någonting som kallas för variabler. Och inom datorprogrammering så är en variabel som en låda. Så vi kan ha en låda här. Lådan kanske har ett lock. Och vad kan man göra med en låda? Jo, man kan stoppa saker i en låda. Och om man gör det så vet man var man har sakerna eftersom man har lagt dem i en låda. Och låt oss säga att man har många lådor, då kan det bli svårt att skilja på de olika lådorna. Och då kan det vara bra att göra en liten namnlapp på lådan. Så till exempel låt oss säga att vårt program har en låda här och i den här lådan så kanske vi sätter en liten namntagg på här och vi skriver vi kanske skriver ett litet namn här typ glassar. Så då vet vi att den här kan innehålla glassar. Så vi kanske har en glass här. Strutglass här. Och de här glassarna kan vi lägga inuti lådan. Och sen om vi stänger locket så vet vi att vi har våra glassar i glasslådan, så att säga. Så när ni tänker på variabler, tänk er att det är en låda med ett namn som har ett innehåll. Och innehållet kan vara allt möjligt. Det kan vara glassar, men oftast i början av programmering så kommer våra variabler att innehålla text och nummer. Så jag tar bort det här glassexemplet, för det var just för att sälja idén vad en variabel är för någonting. Så i programmering då så har vi oftast andra typer av variabler. Så då kan vi kommer ha ett par lådor som kanske heter namn. Eller till exempel kommer vi ha en låda som heter nummer. Eller så kanske vi kommer ha en låda som heter pengar. Eller vi kan säga summa. Vi kan ha en annan låda som heter den här kan heta vikt. Sen kan vi ha en annan låda som innehåller någonting som kanske är hungrig. Och det man kan stoppa i de här lådorna, så i den här lådan som heter namn, det är till exempel namnet Josef. Det kan man stoppa i den lådan. Man kan stoppa hamburgare.
Det kan man också stoppa i den här lådan. I nummer då, vad stoppar man i nummer? Ja, det kan man stoppa allting. Man kan stoppa till exempel minus 100. Det kan man stoppa i nummer. Man kan stoppa 5000. Kan man också stoppa i nummer. Summa, vad kan man stoppa i den? Ja, allt möjligt. 50, 70, you name it. Det kan man stoppa i summa. I vikt. Vikt är ju lite mer exakt. Så då kanske man säger 85,6 kilo. Eller så kanske man håller på att väga mjöl. Då kanske, eller man kanske väger någonting som man väger väldigt lite av. Till exempel bakpulver. Då kanske det bara är 0,5 som man lägger där i vikt. Och är hungrig? Ja, det kanske man är. Det kanske är sant. Kan man lägga sant i den. Eller så kanske man inte är det. Då kan man lägga falskt i den. Så i programmering så kommer vi hålla på med variabler. Och variabler är som lådor med namntaggar på. Och sedan har de ett innehåll. Eller kan de också ha flera innehåll. Men i början så kommer ni bara stoppa ett innehåll i dem. Men varje gång ni tänker på vad en variabel är för någonting. Tänk bara att en variabel är som en låda som har ett innehåll. Yes. Lite mer teknisk beskrivning på vad variabler är. Det är att det är minnesadresser. Så en dator har ju RAM-minne. Och i RAM-minnet så lagras våra program. Eller det som vi arbetar med. De värdena i våra program som vi arbetar med. Medan programmet är igång. Så jag ska fortsätta lite på den här liknelsen om vad variabler är för någonting. Genom att introducera ett litet spel som ni alla kanske känner igen. Ända där. Så det här spelet så känner ni kanske igen. Det är en bana så här. Ett litet stup här. Och här har vi några plattformar här uppe. Så. Och gubben som spanas här nere. Det är Mario. Och när Mario börjar spelet, då vet vi lite saker om Mario. Vi vet att han har en variabel som heter health. Vi vet hans position, man kan säga x och y. Alltså var han befinner sig. Och yes. Och han kanske har coins också, så coins. Och de här variablerna, detta är Marios variabler. Och om vi börjar spelet, då säger vi att coins, det är ju lika med 0. Men health, det är ju lika med 3. Och hans position, det kanske är i x, kanske det är 0. Och i y, det är svårt att säga, men det kanske också är 0. Om Mario sen springer här, alltså han springer framåt här längs spelet, då kommer Marios x-variabel, den kommer att öka. Så nu kommer Marios x-variabel inte längre vara 0, utan den kommer vara kanske, vet inte, 10. Och om Mario, får vi inte hoppas att han gör det, men han kanske ramlar ner här i det här hålet. Och vad händer då? Jo, för det första så kommer hans y-värde, det kommer ju att minska. Så nu kommer ju hans y-värde vara kanske minus 5. Och sen kommer en annan sak att hända. Hans health-variabel, den kommer ju att minska. Så att
nu har ju Mario förlorat ett liv, så nu kommer den här variabeln inte längre vara 3, utan den kommer bli 2. För att en variabel, det ser ni lite i namnet, en variabels värde kan ändras. Och det är lite grejen med variabler. Vi bollar värdena i variabler hela tiden medan programmet är igång. Och medan programmet är igång så använder vi de här värdena, den här datan. Så efter att Mario har dött så kanske han respawnas. Låt oss säga att vi har ett litet mynt här. Jag vet inte riktigt hur det är, ett mynt. Och Mario kanske plockar upp det här myntet. Då kommer vi att ändra coins så att det inte längre är 0. Utan vi kommer ändra det till ett annat värde som är 1. Och det är lite så här variabler fungerar. Allt eftersom programmet eller spelet eller vad det nu är vi programmerar, saker och ting ändrar sig i programmet, så kommer också värdena på variablerna att ändras. Och då kommer spelet att uppdateras beroende på dem. Så variabler är någonting som kallas för minnesadresser. Alltså ställen i datorns ramminne som håller värden som med tiden eller med handlingar kan förändras. Och beroende på de här variablerna och hur de förändras så kan olika saker ske. Som till exempel, vad händer om Mario skulle ramla ner i det här hålet 3 gånger och hans hälft då skulle bli 0. Vad händer då? Jo, då blir det och spelet som vi känner till det slutar existera. Så beroende på de här variablerna så händer ju massa olika saker. Så detta här var en introduktion till vad variabler är för någonting i teorin. Och nu så går vi över till kod och kollar på hur vi skriver variabler. Tack så mycket. Hej då.